Vi är ute på mässgolvet igen och det är ju faktiskt här det hände. Stort tack från er i studion. Väldigt, väldigt spännande och intressanta samtal som jag är helt övertygad om kommer fortgå här ute på mässan. Men nu är det dags för att göra ett av de där nedslagen igen. Och, jag har hittat ett bolag här borta. Häng på här så ska vi se vem vi hittar i monten här från Iron Bond. Hej! Magnus! Yes, varmt välkommen! Tack. Och du Magnus, berätta lite. Vi ska snart titta på grejer här som ligger i liksom, den här grymma monten. Men vad gör ni på Iron Bond? Iron Bond är en ren legoytbeläggningsleverantör. Vi förädlar våra kunders produkter med extremt tunna nötningsbeständiga skikt. För ökad livslängd, minskad risk för påkladdning, minskad friktion. Ja. Men även rent dekorativa applikationer, medicinska applikationer. Just det. Så klasset, vi säljer någon form av lönsamhet till våra kunder. Ja. Kan producera längre, härligt. Snabbare. Just det. Ja, med kortare serviceintervaller och liknande. Eller längre serviceintervaller. Ja, men exakt. Säljer någon form av lönsamhet. Och det är ju som så här att homebase i Linköping. Stämmer va? Men vi är en global koncern. Exakt. Finns i 17 länder, 37 beläggningscentrum runt i världen då. 17 länder och 37 beläggningscentrum? Ja, stämmer. Ja. Man blir lite nyfiken så fort man har ju sett att alla har gått förbi och liksom sneglat in på den här disken. Den är snyggt, eller hur? Ja, den är skitsnygg så jag tänker att om vi kan få med den så måste vi prata lite om vad är det vi ser? För att jag var ju en av de som liksom ryckte tag i en potatisskala där så fort det bara gick. Ni ser ju liksom potatisskalan. Alla gillar bling, eller hur? Ja, exakt. Ja. Vad är det för någonting? Berätta lite vad vi ser. Det som vi ser här på färgskalan, det är det som vi kallar för Decobond. Ja. Det är våra dekorativa skikt. Skikten är framtagna egentligen för nötningsbeständighet. Just det. Så den fina färgen är egentligen en bieffekt av ett nötningsskikt. Aha, all right. Som marknaden skriker efter idag. Just det. Alltså, och varför skriker marknaden efter det? Vi vill designa våra hem. Ja. Våra diskor, våra kranar, golvbunnar. Det blir mer viktigt. You name it. Ja, ja. Konsumenten driver på den. Även outdoor-segmenten på knivar. Just det. Bestick. Folk vill se till att matcha delarna i sitt hem. Det ska vara kranar, det ska vara diskor, det ska matcha med den svarta bänken i köket. Just det. Och det är vi på Iron Bond bara glada för att man absolut vill, eller hur? Absolut. Och jag tänker så här speciellt på det där trycket där, eller handtaget. Det är det här framme. Ja. Ja. Berätta lite om det. Ja, det var ett nyaste skikt som vi har tagit fram som ligger helt rätt i tiden. Ja. Kallas för Decobond Baryon. Mm. Ett skikt som minskar bakterietillväxt. Oj, snacka om rätt i tiden. Helt rätt i tiden. Just det. Men pandemi i ryggen så är det helt rätt. Men du, är det sånt som liksom ni driver fram eller tillsammans med kunder eller marknadens efterfrågan? I det här, eller någon kombination? I det här är ju, marknaden efterfrågar ju den typen av lösningar där man har eller kan minimera tillväxt av bakterier. Just det. Och i offentliga miljöer, kranar, sjukhus. Ja. Så att det är ju egentligen marknadens krav som styr vår utveckling. Just det. Mm. För det där måste vara superhäftigt och högst väldigt relevant att jobba med just nu. Vi säger det så. Just det. Helt rätt i tiden. Och det här vi ser här, liksom, har vi lite... vi jobbar en hel del med kirurgiska verktyg till exempel. Ja. Handlar mycket om att få en färgmärkning. Just det. Men även minska reflektion för kirurgerna när de jobbar i mikroskop och starkt ljus. Just det. Även dentalinstrument. Just det. Vi har enheter i Europa som gör implantat till exempel. Aha. Alla beläggningar som vi hittills har testat är godkända för implantatnivå i kroppen. Okej. Okay. Är... Alla beläggningar? Alla som vi har testat. Ja. Alla har inte testat det. Men vi ser egentligen inget som borde behindra dem. Men de som vi har idag kan gå in i kroppen. Just det. Du, om vi gör en förflyttning. Jag tror faktiskt vi rör oss ner dit. Vi kommer komma tillbaka hit sen. Häng på här, för här i nästa monte, här ser vi lite Vändskär, vi ser lite borr och vi ser lite annat. Berätta, vad är det vi liksom skådar? Det här är vårt cutting-segment, där vi förädlar våra kunders borrar, fräsar, vändskär, stickblades, hobbar, skiving-verktyg. Just det. Skiving-verktyg är väldigt hett på skärmarknaden idag. Just det. Det handlar mycket om att kunderna sliter på beläggningen, inte verktyget. Skicka tillbaka dem, vi plockar bort skiktet som kan skärpa om verktygen. Och lägga på det. Så det är ju väldigt effektivt för miljön. Just det.
eftersom man kan återanvända samma verktyg, producera fler detaljer. Just det. Det handlar ju, i slutändan handlar det om att kostnaden för att producera en detalj, ett kugg till ett växellåda eller liknande. Just det. Kan använda verktyget till 50 detaljer eller 500. Ja. Du kanske kan använda det till 50 utan beläggning, men 500 med beläggning. Ah, hur hög är kunskapen generellt liksom om beläggning? Och... På skärande sidan skulle jag säga att det är ganska hög kunskap bland våra kunder. Ah. Det är ganska vedertaget idag. Ah. Sen finns det säkert många som skulle kunna använda oss mer i större utsträckning. Just det. Och det är kanske därför vi är här. Ja, eller så att nå ut till nya marknader, nya kunder. Så jag kan tänka här på mässan är ni både för att säga hej till befintliga kunder och få chans att umgås med dem, men också hitta nya leads. Ja, nya förfrågningar, nya kunder. Har det varit gött så här långt att vara på mässa igen då efter timmar av skärmtid liksom? Ja. Jag bara får sätta sig i bilen. Ja, och lämna kontoret. Exakt, ta en kaffe och i bilen. Ja. Nej, men just att komma ut och träffa befintliga nya kunder, nya prospects. Just det. Helt fantastiskt. Ja. Och det har varit en bra mässa. Ja. Långt över förväntan och mycket folk. Ja. Och bra folk som var här. Bra folk. Jag tänker att det här är ju inte enda Montes. Vi glider väl bort till nästa. Yes. Häng på! Då ställer vi oss lite bakom den här. Om vi får låna lite yta här, så tittar vi på följande. Vad är det vi ser här? Det här är vårt formande segment. Det är väl typ där man startade. Ion-mono egentligen från början. Ja. Plåtformning. När man ska bocka eller stansa en plåt. Ja. Stora delar till motorhuvar till en lastbil eller hål som ska bockas. Plåtar som ska bockas. Ofta där man har problem med påkladdning. Man vill öka produktiviteten, minska stoppen. Kunna köra längre med verktygen. Ja, då kommer vi in. Det låter som ett återkommande tema i era... Ja, men det är ju det. Livslängd. Ja. Livslängd. Hållbarhet. Hållbarhet, absolut. Sustainability, det är ju en väldigt het fråga. Ja, just det. Mm. Du, vad särskiljer er från andra i branschen skulle du säga på Iron Bond? Jag skulle säga att vi är på tåna. Ja. Vi driver utvecklingen framåt. Det märker man ju här. Ni har ju verkligen liksom tryckt hela tiden i monten. Ja, absolut. Ja. Så att flexibilitet och på tåna. Just det. Framkant utvecklingsmässigt. Just det. Både gällande man tittar på stjärneverktyg. Inte bara beläggningen men även förstegen. Som förpreparering, äggpreparering. Just det. Ytor. Ja. Det är viktiga delar. Ja. Det är när man jobbar med det du jobbar med, beläggningen, blir man ganska arbetsskadad då när man möter olika liksom, sammanhang? Självklart. Liksom, allt att man måste känna lite eller titta lite. Ja. Kolla vart har de hängt den här? Ja, exakt. Ja. Vad för defekter här? Ja, precis. Allt för att hitta nya möjligheter. Varför kunde de inte matcha färgen bättre? Exakt. Ja. Ja, jag tänker, det är ändå härligt. Men du... På den här mässan då, när ni åker hem härifrån och liksom ska vi in framåt här nu och vi har, som vi hörde med mer hygieniska delarna, en ökad efterfrågan. Vad ser du liksom för er i framtiden och på beläggningsdelen och trender och annat? Finns det något sånt som går säga där? Den dekorativa sidan ökar fantastiskt bra. Ja, alltså det är för ögats. Ja, men även alltså att få bort exempelvis sexvärt krom som är cancerogent. Just det. Där kan vi komma in som en ersättare många gånger. Just det. Okay. Vi har ju en miljövänlig process. Vi har inga restprodukter egentligen i själva beläggningsprocessen. Okay. Så vi brukar en del el, men har valt att använda grön el. Ja, alltså förnybar energi. Just det, vindkraftverk eller annat. Ja, exakt. Just det. Så att vi försöker hålla oss så klimatneutrala som möjligt. Ja, just det. Men å andra sidan, tittar man på vår livscykel, alltså vi förlänger ju andra delars livscykel. Just det. Vi gör att vi har en positiv print på klimatet. Ja. Men det är väldigt, väldigt spännande. Och du sa ju de här 17 länderna ni finns i. Hur mycket liksom sker samspel däremellan? Och... Vår verksamhet är uppbyggd av kompetenscentra för olika affärsområden. Ja. Så till exempel, tittar vi på Automotive så har vi vårt kompetenscentra för Automotive i Holland, i Venlo. Ja. Där sker mycket av utvecklingen tillsammans med oss och tillsammans med våra kunder lokalt. Just det. Så att det styrs mycket av en global segmentschef. Just det. Det är så det är uppbyggt för respektive affärsområde. Ja. Vi är till exempel en del av kompetenscentren för skärande verktyg. Ja. Huvudcentret är i Frankrike, Lyon. Men vi är den verksamhet som utför stor del av testerna. Just det, för ni är mest marknad här på det. Vi har stor marknad på det, absolut. Och mycket kunskap. Just det. Mycket lång erfarenhet. För jag tänker om man tillåts tjuva lite, vågar vi lite bara låna här igen? Absolut. På den här, bara i någon minut. Vi ska inte köra bort härliga kunder, utan ni ska få komma tillbaka till monten. Ni hör ju det i efterfrågan. Jag tänker,
du pratade om kompetens innan. Ja. Liksom, och så har vi hört på den här mässan och pratat mycket om liksom kompetensen, smart industri, nya människor in. Vi behöver andra typer av kompetenser. Ja. Hur ligger det till i det här läget liksom, när det kommer till beläggningar? Vi har en otrolig erfarenhet inom för väggarna. Ja. Alltså, vi har funnits sedan 84 i Linköping. Ja. Ja. Avknoppning från universitetet från början. Just det. Vi har två killar som har doktorerat inom tunnfilmsfysik. Då, just det. Som jobbar på Ironman Linköping, bara i Linköping. Okej. Okay. Men sen är det så vi letar hela tiden efter mer kunskap, mer erfarenhet. Anställer hela tiden kontinuerligt. Ja. Så att... För det känns som det behövs liksom i alla led in nya kunskapen, ingenjörsheten och konstruktion och annat. Ja, och mycket fokus på att effektivisera produktion och de bitarna. Just det. Titta mer och mer på automatisering och sådana bitar. Ja. På säljsidan, hur många är ni där? Vi är idag 3 stycken. Ja. På marknadssidan. Just det. Ja. Och sen så är ni uppbackade av personer bakom. Ja, vi har ju processingenjörer, vi har projektledare och hela den biten som back-office-funktioner som stöttar oss. Just det. Mm. Du, om man tittar in där liksom i kameran och så ställer jag frågan till dig. Vad är det som är absolut roligast med att jobba med det du jobbar med? Träffa kunder. Helt enkelt. Ja, och vi träffar så bred flora av kunder. Ja. Om du tittar på våra beläggningar så är... Vi kan komma in nästan var som helst. Ja. Hitta någonting som vi kan förbättra i produktion eller appearance. Ja. Alltså att förädla kundens produkt. Ja. Så vi kan prata med nästan alla företag. Ja, just det. Det kan vara det är egentligen som så att alla kan vara kund. Ja, det är bara fantasin som sätter begränsningar. Ja, jag tänker att det är ganska härligt när man står på en mässa att veta att varenda en som kan passera faktiskt är en möjlig kund. En potentiell kund, absolut. Ja. Och det är många som fångas av de här fina färgerna. Ja, verkligen fångas av de fina färgerna. Är det någonting mer vi ska skicka med från Ironman som jag missat, tycker du? Mycket det som vi tittar också på är ju det som vi kallar för komponenter. Rörliga delar där man ska sänka friktion. Ja. Och det handlar ju mycket om att exempelvis tittar man på fordonsindustri så pratar vi mycket mer om att genom att sänka friktion så minskar vi förbrukning. Ja. Och vad händer då när vi sänker förbrukning? Då minskar vi CO2-utsläpp. Exakt. Tittar även på elbilar. Vad kan man göra där? Ja. Alltså på i funktionssynpunkter. Ja. Genom att belägga med en hårdare skikt så kan vi också få ta ut mer kraft ur ett kugghjul till exempel. Just kan gå ner i dimension och då kan vi minska vikten. Ja, just det. Det känns som det är en röd tråd genom det ni håller på med. Ja. Den här hållbarhetsfrågan kopplat mot lönsamhet, kopplat mot faktiskt hur också schysst allting blir. Absolut. I det. Det måste vara väldigt stimulerande att jobba med. Absolut. Ja. Du, jag önskar lycka till sista eftermiddagen här nu och sen hela morgondagen. Tackar. Ion Bond, det är alltså i montern B, vad har vi, 0317? 0284. 0284. Och vi står här hela tiden. B0284, här är grejer att kolla på, om inte minst. Den fina skalan. Du, vi gör så. Och tack så jättemycket. Tack Magnus. Tack. Bra jobbat. Och nu är det som så här, mina vänner, att vi börjar oss närma oss nästa del och programpunkt. Och det finns en viktig programpunkt att ni ska hålla lite extra koll på. Och det är också den som kommer efter, jag höll på att säga efter pausen, men det är ingen paus. Utan när vi har lyssnat på Sasha och Innodex så kommer vi därefter prata kompetens i studion. För snacka om att det är ett ämne som är glödet just nu. Hur får vi in unga i industrin och hur lyfter vi industrin så att man förstår att det är arbetstillfällen som är högaktiga och där man vill vara, för det finns fantastiska bolag, inte minst visar ju Elmia Subcontractor att så är fallet. Så nu härifrån mässgolvet här ute så lämnar jag med varm hand över till dig, Sasha.